Hej på er allihopa där ute som sitter och väntar på veckans live-chatt. Nu är det dags, nu drar vi igång. Och vi ska idag snacka om IBD. Alltså inflammatorisk tarmsjukdom. Och det gör vi ju tillsammans med vår fantastiska magdoktor, gastroenterologen Atrin Sahafi. Och nu ska vi se här. Vi ska se om Atrin kommer med. Där är han. Då ska vi se om jag kan bjuda in honom här. Det brukar ju funka alldeles utmärkt. Vi ska ladda på här nu med tittare. Det trillar in personer som nu vill haka på här och köra lite livechatt med oss. Och nu ska vi se, där ska vi se. Och det brukar ta några sekunder innan det kopplar samman, men rätt som det är så dyker ju Atrins ansikte upp. Hej Sofia, hallå. Hej, hur mår du? Jag mår bra. Hej. Gött. Yeah. Hör du, vi ska ju snacka om IBD idag. Precis. Som vanligt så är det lite grann din show, så här det medicinska, det fysiologiska tänker jag. Precis. Och så har vi fått lite frågor om IBD, vi har lite frågor om kost kopplat till IBD, yeah. Och sen har vi faktiskt några frågor också som hänger ihop med förra veckans live. Okay. Jag kommer att skicka en del tillbaka till den, ni som har specifika frågor. Men sen har vi några uppföljningsfrågor, så jag tänker vi kan väl ta dem också. Absolut. Ja, låter bra. Mm. Bra, och då ska vi egentligen liksom bara försöka förhålla oss och hålla oss då till IBD. Vi pratade förra gången om gallsalt malabsorption, om pankreasinsufficiens, vackra ord, det är alltså galla och bukspottkörtel. Så gå tillbaka och kika på det ni som vill då, får det till det var många som var med, många bra frågor, så det var en jättebra live. Mm. Idag så fokuserar vi på IBD, och då får du egentligen, Atrin, köra en liten, vad ska man säga, bakgrund till vad är det för någonting, hur vet man att man har det, utredningar etc. Just det, absolut. Ja, men vi kör igång direkt. Ska vi se, IBD står ju för Inflammatory Bowel Disease, det är engelska förkortning. Alltså på svenska inflammatorisk tarmsjukdom. Och bara där på namnet inflammation så vet man att det har med immunförsvaret att göra. Så det är ju ett problem med immunförsvaret. Och det man tror eller det man har sett det är att som alla inflammatoriska sjukdomar eller sjukdomar som har med immunförsvaret att göra så blir det en inflammation i olika delar av kroppen. Och när vi pratar om IBD så är det mag- och tarmkanalen. Och då pratar vi om från munnen alltså och hela vägen till ändtarmen. Man kan ha inflammation på slemhinnan, man kan ha inflammation på djupet av slemhinnan och ibland till och med transmuralt, alltså att det går genom hela slemhinnan och muskel och tarmväggen. Så att det kan ibland bli till och med hål i tarmen. Det är det som kallas för inflammation liksom. Och då finns det olika grupper av inflammatoriska tarmsjukdomar. Så alla IBD är ju inte lika. Det finns lite olika varianter. Och inom de olika grupperna så finns det olika nivåer också. Det kommer vi till lite senare. Men för att börja med det här så är det, då är det immunförsvaret som, det är någon rubbning i immunförsvaret som leder till att immunförsvaret är överaktivt. Så att och man tror att immunförsvaret ser tarmen och tarmens slemhinna som något främmande och reagerar mot det. Så immunförsvaret och inflammation är egentligen en fysiologisk reaktion på någonting som är främmande. Till exempel om man får någon virus i sig eller om någon bakterie i kroppen eller om man skadar sig, så blir det en inflammation i området. Då kommer det alla inflammatoriska celler, alla substanser för att läka det området.
Men om man inte har någon skada eller om man inte har någon infektion eller om det är ingen främmande kropp, ingenting sånt, och ändå får det här, då kallar vi det för autoimmun sjukdom. Det betyder att kroppen, det är en rubbning i immunförsvaret som leder till att det blir en auto, alltså kroppens egen immunförsvar attackerar sig själv utan att det ska finnas någon anledning för det. Och det är väldigt komplext, för vi vet inte riktigt varför det här händer. Vi tror att det kan ha med livsstil att göra, att det kan ha med kosten definitivt att göra och det kan ha med tarmens mikrobiom eller den här tarmfloran att göra. Så de här bakterierna som man har eller mikroorganismer som man har i mag-tarmkanalen, vi tror att det kan trigga igång en sån reaktion. Det är genetiskt, man tror att genetiken kan påverka. Den miljö man lever i kan påverka, det man äter kan påverka. Så att det finns ingen 100% sanning och det finns ingenting som man kan förneka. Eller man kan inte säga liksom att kosten har inte med det att göra eller liksom livsstil har inte med det att göra eller genetik har inte med det. Så kan man inte säga. Men man kan inte heller sätta fingret på att det här är definitivt det som är orsaken. Så det är något som vi kallar för multifaktorell, återigen. Det är flera saker som påverkar. Men de huvudgrupperna är genetik. Ungefär en tredjedel av de som har inflammatorisk tarmsjukdom har någon i sin släkt som har det också. Men det är bara en tredjedel. Så majoriteten, två tredjedelar, har faktiskt ingen som har någon släkting eller någon ärftlighet i det. Så en tredjedel är ungefär ärftligt. Sen brukar man säga en tredjedel kan vara livsstil och det andra. Sen är det mikrobiom, alltså de här bakterierna kan också vara tarmfloran kan vara en tredjedel. Så kosten återigen har en viss påverkan här. Som en del av sjukdomen. Så det är liksom lite, en allmän beskrivning av vad inflammatoriska tarmsjukdomar är och vad orsaken är liksom. Och då förstår vi att det är komplext. Jag känner så här att jag har läst någonstans om att den här prevalensen av IBD är lite högre i de nordiska länderna. Man har liksom kollat lite grann så här, vad kan det bero på? D-vitamin har man ju kanske tittat på lite som en Precis. faktor att man skulle ha liksom ej optimala nivåer av D-vitamin, precis som vid IBS egentligen. Exakt. Kan du kommentera det någonting? Ja, definitivt. Där finns det. Sen finns det också D-vitamin är också absolut, det finns en liten studie kring det. Men hela den här västerländska livsstilen, alltså moderna, alltså kanske ja, den moderna livsstilen bidrar lite grann till det. Vi har pratat om det tidigare tror jag, just de grupperna som till exempel Sydostasien, när de har levt liksom en annorlunda livsstil. Och den gruppen har flyttat till Australien. Det är en ganska känd studie som har tittat på det. Den gruppen har flyttat till Australien och börjat leva som den här mer västerländska livsstilen. Och i sitt hemland är det nästan 0% IBD. När den gruppen har flyttat till Australien inom ungefär 10 år så har de lika stor risk att få IBD som australiensiska befolkningen. Så där ser vi liksom att genetiken kanske spelar in, kanske spelar roll. Alla som flyttar får inte det. Men en del som kanske har med genetiken som flyttar med den nya livsstilen får det här. Och där med den livsstilen så ingår ju liksom, jag tror att det ingår, kosten är definitivt en grej. Sen tror jag att kanske stressnivån är annorlunda. Det spelar in, det är den här neurogastroenterologiska biten spelar in. Sen har vi också lite grann med olika läkemedel och liksom hur sterilt livet är och liksom man inte kommer inte i kontakt med naturliga bakterier som man kanske gjorde förr i tiden. Så att det är någonting med moderna livsstilen som gör att inte bara IBD, inte bara tarmsjukdomar utan andra autoimmuna sjukdomar. Astma, allergi och sådär. Det ser man att det ökar och det finns mer av. Så att det finns mycket som man kan forska där. Och det forskas väldigt mycket, det satsas väldigt mycket. Det kommer också komma in på senare när det kommer till behandlingar. Så har man kommit långt. Men man har inte lyckats liksom knäcka 100% liksom en riktig orsak till det i alla fall. Just.
Och då pratar vi egentligen om två huvudsjukdomar då, när man pratar IBD. Det är Crohns och det är ulcerös kolit. Berätta mer om dem. Precis. Så då, vi sa ju tidigare att det kan, vad heter det, inflammatoriska tarmsjukdomar, IBD, kan påverka från munnen så stort sett till hela vägen, hela magetarmkanalen kan påverkas, hela vägen till ändtarmen. Och då, de här huvudgrupperna, Crohns och ulcerös kolit, huvudskillnaden egentligen är att ulcerös kolit är bara tjocktarmen, det påverkar bara tjocktarmen, alltså bara sista meter av magetarmkanalen. Och det är den huvudskillnaden. Och den andra skillnaden är att inflammationen av ulcerös kolit är bara på ytan, alltså på slemhinnan. Så man kan blöda från slemhinnan, och det kan bli liksom sår på slemhinnan, och det kan bli varbildning, sår och blödning och så här. Men det är aldrig transmural, det går aldrig igenom tarmväggen. Så man får aldrig en inflammation som är djupare än slemhinnan. Och däremot om man går till Crohns sjukdom kan påverka från munnen och hela vägen till ändtarmen, hela magtarmkanalen, och det kan gå genom slemhinnan också. Så att den är transmural, det kan gå igenom tarmväggen och kan bilda fistlar och abscesser och hål också. Så Crohns sjukdom är mer allvarlig än ulcerös kolit i det avseendet. Men som jag sa tidigare så finns det olika grader av de här. Jag har haft patienter, jag hade en 90-årig man som jag diagnostiserade för många år sedan med Crohns sjukdom. Och han har förmodligen haft det hela sitt liv. Man hade minimal symptom, han hade väldigt, väldigt lite symptom. Lite inflammation då och då. Och i de här sina 90 år så hade han aldrig ens behövt behandling. Liksom. Så det är den absolut mildaste typ av Crohns sjukdom. Om man jämför den Crohn med en ung patient som har ulcerös kolit som blöder från tarmen och kanske måste opereras. Då i det avseendet är ju självklart den Crohn mildare. Så. Men om man tänker generellt så en aggressiv Crohn är värre än aggressiv ulcerös kolit. Men på så, det kan man säga. Men det finns olika grader. Alla som har Crohn behöver inte vara oroliga för att de har en mycket allvarlig sjukdom. Och alla som har ulcerös kolit behöver inte heller vara oroliga för att det, så. Det finns olika nivåer av den. Och sen med olika behandlingar, hur man svarar på behandling och sådär. Det är också något som är avgörande på hur man kan må och så. Just det. Och jag tänker diagnostiseringen av de här, för det är ju en del med IBS som tycker att ja, men det känns som att jag har inflammation och det brinner i tarmen och kanske jag har det här istället. Och vissa tycker jag beskriver att läkaren såg en liten inflammation, man konstaterade kanske på ett blodprov och sen när man väl gick upp och tittade så var det ingenting. Och då har det väl också att göra med att det går i skov, att det kommer att gå lite grann. Kan vi prata lite grann om det också? Ja, precis. Det var en väldigt bra poäng. Det är bra att jag har dig, Sofia, för du styr det här så att jag inte tappar. Jag kan gå lite för djupt i vissa saker. Så det är bra, ja, det är lugnt. Jag plockar upp. Ja, men absolut. Så här. De här sjukdomarna är inte, de kommer i skov, precis som Sofia sa. Och det betyder att har man till exempel, om man har en, låt oss säga ulcerös kolit. Om man har ulcerös kolit, så utlöses kanske sjukdomen första gången i tonåren. Det är det vanligaste. Oftast är det i tonåren unga patienter som får första skovet. Och det betyder inte att de just fick den här diagnosen. Utan de kanske har haft det, men den började bli aktiv liksom vid tonåren. Oftast är det de åren som det börjar bli aktiv. Så vid tonåren aktiveras sjukdomen ofta. Men det kan aktiveras senare i livet också. Man kan vara väldigt mycket äldre och man kan få det som barn också. Redan vid kanske 3-4 års ålder kan man också få symptom. Men det vanligaste oftast är vid tonåren där det liksom aktiveras. Och när det aktiveras då ser man att det är första skovet som man har fått. Sen är det så att om det skovet är väldigt milt så kanske man inte ens märker. Man kanske får lite diarréer och till och med får lite slem och blod i avföringen. Men kanske inte, men sen kanske det går över efter några dagar eller någon vecka.
Och så söker man inte ens läkare. Men då har man då fått ett sko och det har gått spontant i regress och man har blivit bra. Sen finns det skov som är lite mer allvarliga som inte ger sig och blir värre och värre. Och då söker man oftast läkare och då får man diagnosen. Så att ibland är det väldigt svårt att få den här diagnosen. För att medan man väntar på att kanske träffa en läkare och det kanske läkaren beställer lite prover. Tills man lämnar proverna, tills man kanske kommer göra en endoskopisk undersökning och titta på slemhinnan. Under den tiden kanske skovet går bort och sen så ser man, hittar man inget. Och det betyder inte att man inte har det, men att man inte hittar det just vid det tillfället. Och har man milda symptom så gör det inget. Det är inte, jag brukar säga till mina patienter, var inte orolig att man inte hittar det här i tid. Det är inte som cancer att det blir för sent och att bara för att man hittar det någon månad eller till och med något år för sent så nu är det kört, nu mår man sämre och sådär. Det spelar faktiskt inte så någon större roll egentligen. Och det är huvudsaken att man mår bra, att man inte har några akuta symptom då. Så kommer du till läkare och man inte hittar någonting så är det fine. Jag menar, vänta till nästa gång skovet kommer, då kan man söka igen. Och till slut så hittar man det, så hittar man den, liksom, när sjukdomen är aktiv och så får man diagnos och så behandlar man helt enkelt. Och det här med behandling då, för jag är ju, de flesta patienter med IBD som jag möter säger så här, ja, läkaren sa bara att när jag frågar om kosten så sa de bara, glöm kosten, du kan inte göra någonting. Och det tänker jag att det ska jag ta lite på slutet med vad vi faktiskt har för liksom, evidensbaserat på IBD. Men jag tänker också att det är ju inte alla som behöver behandling för den här typen av sjukdom. Det är precis som du säger, naturligtvis hur allvarliga symptom man har. Precis. Men vad är det för behandlingar man liksom normalt sett sätter in om man nu tänker för att bekämpa inflammationen, alltså grundorsaken till sjukdomen? Just det. Så det finns riktlinjer för det här. Man har gjort studier, man har kollat på patienter som har inflammatorisk tarmsjukdom. Och sen har man delat upp i olika grupper och så har testat och sett olika behandlingar och med behandling, utan behandling, med underhållsbehandling eller med bara akut behandling mot skov. Så man har jämfört de här grupperna och då har man sett att den gruppen som har liksom haft mer än två skov per år, liksom mer än två gånger per år, mår bättre av att ha en underhållsbehandling. Det betyder att man tar en behandling även mellan skoven. Så att man tar en behandling som hela tiden dämpar det här liksom överaktiviteten av immunförsvaret. Så om vi tar ett steg tillbaka, om vi går till mekanismen av sjukdomen. Mekanismen är ju en överaktivitet av immunförsvaret. Så att immunförsvaret är överaktiv mot mag-tarmkanalen. Så den överaktiviteten kan man dämpa med på olika sätt, med olika behandlingar. Och då har man alltifrån antiinflammatoriska behandling som 5-ASA-preparat. Det är väldigt enkelt. Det är lite grann som andra inflammatoriska, som Ipren eller Voltaren som dämpar inflammation, alltså antiinflammatoriskt, så finns det 5-ASA för mag-tarmkanalen. Så på så sätt kör man med antiinflammatorisk behandling. Det är det. Sen har man kortison som man kan behandla både ursinoskolit och Crohn med. Och det dämpar immunförsvaret, det ser till att immunförsvaret liksom inte är lika aktiv och på så sätt normaliserar det. Då får man en normal immunförsvar. Men tyvärr så finns det en del biverkningar med kortison. Så med kortison kan man inte ha under lång tid. Det är en väldigt bra akut behandling tills man sätter in en annan behandling. Och då finns det olika andra liksom lite äldre behandlingar, lite modernare behandlingar och så finns det framtida behandlingar. Som finns i pipeline som kommer in liksom. Och de allra äldsta behandlingar förutom kortison är ju immunomodulerare. Man kanske har hört om Imurel eller Azathioprin. Och det är en medicin som går in ifrån benmärgsnivå, dämpar immunförsvaret. Och där ska man vara väldigt försiktig så att man inte dämpar för mycket och därför ska man ta prover, kontrollera så att man ger rätt medicin så att man dämpar immunförsvaret. Bara den här överaktiviteten dämpas till normalt så att man inte går under den normala så att man inte får immunnedsättning istället. Så där är det väldigt, där ska man följas väldigt noga. Men den typen av behandling har börjat bli lite äldre nu för att vi har fått så många nya läkemedel. Senaste bara 4-5 åren har vi fått så många nya läkemedel. Så den börjar fasas ut lite grann.
Den är fortfarande väldigt bra. Det är många patienter som har haft det i många, många år och mår bra av det. Så den tror jag på fortfarande. Den har sin plats. Men det börjar bli liksom, det börjar komma lite modernare. Och då kommer vi in till biologiska läkemedel. Och de biologiska läkemedel finns olika grupper. Anti-TNF-alfa som Humira och vad heter det? Remicade och Humira, det är de första. Sen finns det lite mer tarmspecifika. Alltså de här vanliga biologiska läkemedel, de dämpar immunförsvaret, eller den här immunomodulerande, de dämpar immunförsvaret generellt i hela systemet. Men sen modernare läkemedel finns där man dämpar immunförsvaret bara i tarmen. Och det är liksom att föredra i vissa fall. Och det är någonting som man alltid pratar med sin mag- och tarmsläkare, och man oftast pratar vi i grupp. Det är inte en läkare som bestämmer för en patient. Oftast pratar vi i grupp och bestämmer vilken typ av läkemedel man ska ha. Men det har kommit läkemedel som är faktiskt tarmspecifika. Så man behöver inte dämpa immunförsvaret i hela kroppen för att få bort. Man fokuserar faktiskt på just tarmen. Sen finns det small molecules, alltså små molekylbehandling som är ännu, som kallas för jackhämmare. Det är en receptorer, det är liksom ytterligare nyare och bra läkemedel med mindre biverkningar. Och sen senast jag var på en internationell kongress så visade de ytterligare fyra, fem grupper som kommer närmaste kanske 3-4 åren. Så att det har hänt väldigt, väldigt mycket kring behandlingen av inflammatoriska tarmsjukdomar. Och i och med att det är ju, vi sa inte det tidigare, men ungefär 1% av Sveriges befolkning, kanske närmare 100 000 personer i Sverige, lider av just lider. Vi försöker se till att de inte lider, men de har någon typ av inflammatorisk tarmsjukdom av någon grad eller av någon typ. Så det är ganska många ändå. Och det har man sett i hela västvärlden och hela modernare länder, så har det blivit vanligare och vanligare. Därför satsas det väldigt mycket. Stora pengar och många läkemedelsföretag satsar väldigt mycket på att utveckla nya läkemedel och se till att de äldre läkemedlen blir bättre och mindre biverkningar. Så att det ser ljust ut när det gäller behandlingar som finns. Mm. Vad roligt. Och jag som är då dietist, och jag ska inte säga att jag är antiläkemedel på något vis, men jag är ändå så här, vi måste också komma ihåg att kosten påverkar. Ja, vi vet ju då att absolut. Det är ju det bästa egentligen. Ja. Och framförallt för att hindra det, alltså den här utlösningen av, alltså oftast är det om man får någon infektion eller om man, för någonting löser ut det här kanske. Man kanske har en genetisk tendens till att få IBD, men det är någonting som utlöser det. Oftast är det kanske någon infektion, man får magsjuka eller så. Eller så kan det vara, har det kanske med kosten att göra. Om man äter på ett väldigt, låt säga, bara processad mat och kanske inte snabbmat och mycket socker och mycket. Det kan i sig utlösa. Så med kosten kanske vi kan förhindra att man kanske har en tendens att få IBD, men att man får det kanske senare och mildare version om man tar hand om kosten och livsstil och kost. Så det är ju alltid mycket bättre att inte få sjukdomen än att liksom försöka behandla. Så prevention är alltid bättre än själva behandling. Så jag håller med dig definitivt om att kosten har ju sin, kost och livsstil har ju sin plats där definitivt. Ja, men verkligen. Mm. Och vi har ju en fin evidens på framförallt ulcerös kolit när det gäller FODMAP, och i och med att en del i alla fall av symptomen från IBD och IBS, de överlappar ju varandra. Så vi har ju patienter som både har IBD och IBS, och hur ska man veta vad som är vad? Men då funkar det ju ganska bra att behandla med FODMAP, för då får man i alla fall bort stora delar av uppblåsthet och gaser, och man kanske får ordning på flöden om man har stora, mycket diarréer och sådär. Så då kan man liksom starta med FODMAP. Sen har vi ju, våra svenska rekommendationer är ju inte helt uppdaterade tycker jag. Däremot tittar man på de amerikanska rekommendationerna vid IBD, alltså kostrekommendationer, så ser det lite annorlunda ut. Mm. Där jobbar man mycket med att undvika för tuff mat, alltså råkost. Man rekommenderar tillagade grönsaker. Man är ganska mycket nu ute och tittar på tillsatser i maten. Och här är vi lite inne på det här med processad mat. Antiinflammatorisk kost, alltså
egentligen inte någonting annat än ren mat lagad från grunden. Men alltså, där tittar man ner på det. Man tittar på tillskott av D-vitamin bland annat. Och omega 3 har man med i sina riktlinjer som en möjlig liksom, ja, en antiinflammatorisk då, molekyl. Så att det finns ju mycket att göra med kosten. Absolut. Jag. Och jag måste bara tillägga, jag har patienter som har IBD och kanske en kombination av IBD och IBS som vi behandlar med aktiva läkemedel. Men de väljer själva och ändrar livsstil och kost och följer vissa rekommendationer som är för just IBD. Och där har vi kunnat faktiskt minska på dosen av behandlingen och styrkan av behandlingen. Så man behöver inte behandla med och kanske till och med tagit bort. För ibland måste man kombinera olika läkemedel för att få liksom önskad resultat. Då kanske man tar bort en av medicinen. Så mindre läkemedel hos dem som faktiskt tar steget och försöker behandla. Man kanske inte kan bota det med kost och med livsstil, men man kan förbättra sin chans och svara på läkemedel som finns och kanske ha mindre doser. Så det är aldrig fel att följa den typen av råd, liksom kostråd. Nej, men exakt. Och jag tänker ju så här på barn och ungdomar som får det här då naturligt i liten ålder eller låg ålder och börjar med tung medicinering redan när man är barn. Då har man ju allt att vinna på att göra en förändring med kosten för att möjligen minska då läkemedelsanvändning. Jättebra att du sa det. När jag var i Köpenhamn nu på en internationell kongress för just inflammatoriska tarmsjukdomar, så såg jag, de gjorde en studie på barn, alltså småbarn med nu minns jag inte om det var ulcerös kolit eller både ulcerös kolit och Crohn. Nu vågar jag inte riktigt säga, men med någon av IBD-diagnoser som man behandlade endast med diet, med kost och en grupp med kortison och immunnedsättande medicin. Och båda hade samma resultat. Så man fick samma resultat med kost. Så där är jättebra att du nämnde just barn. För att det gäller tyvärr inte vuxna 100%. Men barn kan man faktiskt till och med behandla helt med diet. Och då var, nu vet jag inte exakt vad det var för typ av diet. Men det var bara kostbehandling som man körde. Ja. Så det finns definitivt en väg att gå där faktiskt. Ja. Och det är superintressant. Och jag brukar alltid säga att har man IBD så finns det ju all möjlighet att skräddarsy behandling också, lägga till olika. Vi pratar ju ofta om probiotika. Där har vi ett bra preparat som heter VSL3. Där vi har faktiskt också fin evidens på framförallt ulcerös kolit. Det är ju en extremt högdoserad probiotisk produkt som är förskrivningsbar i många regioner. Man kan få den alltså på recept av dietist. Den ska vi verkligen puffa för också. Men som sagt, allt att vinna på egentligen att testa kosten. Och det finns, som du säger, bra studier på just barn och IBD. De flesta tror jag gjorda i USA. Just men där är det ju ändå... jag tänker att det finns otroligt mycket att göra. Och jag blir ju lite... Vad ska jag säga, det blir upprörd. Men jo, det blir jag faktiskt. När man får höra patienter som har varit hos läkaren och de bara säger, glöm kosten, du kan inte göra någonting. Ja, och då blir jag så här... Nej, precis. Det är fel. Det tycker jag också. Det upprör mig också lite. För det är ju ändå en del av det hela. Absolut, det kanske inte kan ersätta en behandling för en patient som har blödande tarm. Och så. Men det, att säga att det inte har att det finns inte någon plats för den behandlingen, det tycker jag också är fel. Då får ni liksom säga okej, bra, men då får man ju söka sig till någon annan. Då får ni ja, men precis. Sen är det så att många av våra IBD-patienter remitterar vi som regel när man får det till dietister. Så att vi har ju dietister på IBD-mottagningar och inte minst prata om för även om man kanske inte kan behandla, men det finns ju näringsbrist som dietister tar hand om. Det finns vad man ska äta för att ta upp det på bättre sätt och vilka kombinationer. Så vi av regel brukar nästan alltid koppla in dietister när en patient får en ny diagnos med IBD. Så jag tycker definitivt att det finns att det är samarbete mellan gastroenterolog och dietist när det gäller just de här diagnoserna. Absolut. Många med framförallt den allvarliga versionen av Crohns när man har ett skov. Då måste man kanske till och med in på sjukhus och få näringsliv och sådär. Ja. Precis. Absolut. Så det är nära samarbete med
med kost. Jag scrollar här bland frågorna. Någon frågar, är segmental colitis, måste det väl vara, associerad med diverticulosis scab, en form av IBD? Ja, alltså nu är jag får läsa. Diverticulitis, vadå? Ja, scabbed. Jag vet inte om det är divertiklar vi pratar om här. Ja, det kanske jag måste återkomma med. Ja, för det känner jag inte riktigt igen. Men segmental, vad säger det? Segmental colitis. Segmental colitis, alltså segmental kolit är ju, det betyder ju egentligen att för ulcerös kolit, en annan kännetecknande för ulcerös kolit är att det börjar ofta från ändtarmen, alltså proktit, alltså från sista, sen går det uppåt. Så att man har en, först har man proktit som är bara 10 cm. Sen har man proktosigmoidit som kommer upp till kanske 20-25 cm. Sen har man en kanske vänstersidig kolit som är mer på vänster sida. Som en extensiv kolit som täcker mesta delen av tjocktarmen. Mm. Så har man en total kolit, då är det liksom från början och slutet av tjocktarmen involverad. Sen har man någonting som är, på senare år har man sett att det behöver inte vara så här, att det är liksom kontinuerligt från ett ställe som går uppåt. Det kan vara segmental också, det betyder att det är liksom olika delar. Det är fortfarande ulcerös kolit, men det är liksom segmenter som är involverade. Och Crohns sjukdom behöver inte vara så. Crohns sjukdom kan vara liksom olika delar. Du kan ha en liten inflammation kanske på 10 cm i tunntarmen. Sen kan du ha halva tjocktarmen. Och så kanske lite någon annanstans också. Det kan vara olika segment. Så ulcerös kolit brukar vara kontinuerligt. Men det finns också, nu har man sett att det finns varianter av segmental också. Att det är segmenter. Men tittar man i mikroskop så är det fortfarande ulcerös kolit. Det är inte Crohn. Sen finns det obestämbar kolit också, för jag gör saker ännu mer komplicerade. Det finns, ibland ser man, man kan inte liksom sätta exakt diagnos på att det här är ulcerös kolit eller Crohns kolit. Och då kallar man för obestämbar kolit. Så att de här sjukdomarna har gått in i varandra lite grann genom åren också och beter sig lite olika. Så har man, så det behöver inte vara så här svart på vitt. Liksom, att den divisionen är inte så skarpt bestämt. Liksom. Så det finns olika, de går in i varandra lite grann. Ja. Bra, vi rasslar igen. Om lite frågor här. Samband IBD-tarmfickor, det har vi inget klockrent samband på, va, egentligen? Nej, tarmfickor är mer mekanisk problematik. Mm. Det är liksom det bildas tarmfickor, det är liksom tarmens slemhinna. Oftast de ställen där blodkärlen går in i tarmen är lite försvagad, så bildas det som en ficka. Och oftast är det tjocktarmen när man har. Och det kommer med åren, med åldern. Oftast äldre, vanligare hos äldre. Men unga kan också få det. Men problemet där är att avföringen kan fastna där i de här fickorna och leda till att det blir infekterat. Och den infektionen orsakar en inflammation. Så det är inte en autoimmun sjukdom, det finns en infektiös orsak bakom det. Så det är två helt skilda saker. Liksom. Mm. Bra. Cryptosporidium skriver Lena här, har ställt till det, ingen vet något, ingen hjälp. Och då tänker jag att här behöver man ju gå på med en kostbehandling. Det är förmodligen en PI-IBS då utvecklat efter det och en bra probiotika, kanske till och med en kur med glukosa. För den där skulle jag väl rekommendera. Ja, men absolut. Beroende på symptomen, har man GRE, då är det definitivt glukosa. Ja, exakt. Mm. Nu ska vi se här. Jag ska scrolla vidare här på appen. Där var det inget mer. Då ska vi gå över till något som har kommit in innan. Och då har vi svarat på hur man vet om man har IBD. Och behandling med mediciner. Och ja, det här är intressant. Vad anser doktor Atrium om funktionsmedicinen? Det här pratade vi förra gången om det här med carnivore diet. Alltså köttbaserad kost. Just. Under en kort period för att faktiskt avhjälpa inflammation i tarmen. Som vi har anekdotiska fall av. Ja. Vad säger vi? Ja, men absolut. Som sagt, jag har haft patienter som använt det någon gång under kort period och mått väldigt bra av det. Jag brukar inte rekommendera det i längden, för det tycker jag är alldeles för ensidigt och det förstör tarmfloran i längden. För då man måste ha ändå någon sorts av varierad kost för att kunna mata alla sorters det här
den biologiska mångfalden av mikroorganismer måste ju kunna matas på något sätt. Och äter man väldigt ensidigt, då blir det inte riktigt liksom rätt mat till de här bakterierna. Och då blir, så i längden är det inte bra. Men under kortare perioder, det jämför jag lite grann med att kanske tarmvila kan hjälpa också. Mm. Ibland. Men allt det här är ju kortvarigt. Det är ingen långsiktig behandling så. Men i perioder och kortvarigt, ja, det har jag sett. Och det är ingenting som jag kanske trodde på från början. Men jag har sett det med erfarenhet av mina patienter att de blir faktiskt bättre. Mm. Så att ja, absolut. Men återigen, ingen långvarig. Det är ingen långvarig lösning. Nej. Det kan jag inte säga. Mm. Bra. Behandling med kolostyramin inte fungerar eller om man får mycket biverkningar. Vad rekommenderar vi då? Ja, det finns. Om det är så att man har en gallsaltsmalabsorption som behandlas med kolostyramin, då finns det lestid ibland. Lestid är liksom ganska lik kolostyramin. Och jag har haft patienter när man byter mellan dem så har man fått bättre effekt. Men annars är det inte så mycket mer. Det är ju egentligen de två. Sen kan man kanske man kan, om man inte tål de här på något sätt och ändå har en gallsaltsmalabsorption. Som vi sa tidigare, gallsaltsmalabsorption är ju egentligen inte fel på varken slemhinnan eller gallsalt eller så. Det är att det blir en irritation av för mycket av gallsalter som irriterar tarmens slemhinna. Så då kan man faktiskt behandla med stoppande som Dimor eller andra stoppande mediciner. Och till och med kanske Precosa ibland kan hjälpa. Så det gäller att testa sig fram. Men rent medicinskt så är ju lestid och kolostyramin, alltså kestran eller lestid, det är de två som finns. Mm. Och dieten där vid gallsaltmalabsorption kan vi väl bara säga att ja, man kan alltid prova med FODMAP och en fettreducerad kost om man känner att man har väldigt mycket besvär. Det är väl det vi brukar sätta in. Och ska vi se här, nu ska vi se, en lång fråga. Ja, det är någon som egentligen bara har fått kreon och blev bättre och träffade sedan en läkare som tyckte att de inte hade problem med enzymerna och att det var onödigt att personen åt kreon, ja. Men blir ju mycket bättre. Ja. Kan man fortsätta? Det finns studier och jag har egen erfarenhet med mina patienter. Kreon kan användas mot IBS också. Ja. Det finns, jag vet inte, det är evidensbaserat. Så det, när man använder kreon mot pankreasinsufficiens, exokrin insufficiens, då är det en specifik behandling. Då är det de här enzymerna just specifikt. Mm. Men det finns, man har även använt den här typen av behandling mot olika typer av IBS och IBS-symptom. Och det har man sett att det fungerar. Så jag har patienter med IBS-diarréer som använder antingen bara kreon eller kombination av kreon och andra, kanske kreon och kestran, kreon och dimor, som fungerar bra. Så att ja, man behöver inte ha pankreas exokrin insufficient för att använda kreon. Men då blir det lite svårare kanske att övertyga läkaren och skriva ut det. Mm. Och även subventionen blir lite frågeställd, för att det är subventionerat till de som har insuff. Men kanske mot IBS, eftersom det finns andra alternativ, så kanske det blir lite dyrare att köpa. Men absolut, det finns en förbättring med den behandlingen. Mm. Ja. Och då finns det ju andra matsmältningsenzymer som man kan köra receptfritt också, som man kan få med. Det är helt ofarligt, som vi har sagt tidigare. Precis. Så det kan man ja. Bra, Arthur. Nu har vi pratat så där länge igen. Ja, det här kan vi ju prata egentligen länge. Det här är ett stort område. Ja, det är det. Och det har varit supermånga som har varit med lite till och från. Jag förstår ju att det inte är alla som har tid att sitta och lyssna på det här. Men det ligger ju kvar i vårt flöde här i Instagram. Så det är bara att gå in och lyssna i efterhand. Det går så bra och man kan ställa följdfrågor. Precis. Då tar vi upp dem vid nästa tillfälle. Nästa fredag så är inte du med, Atrin, faktiskt. Utan då kommer jag att hålla en live med PregLife. Ja. Våran gravidappskompis. Ja. Då blir det egentligen full fokus på graviditet, magproblem, IBS. Mm. Och vi har med oss vår barnmorska därifrån, Åsa. Så det ska bli jätteroligt att prata med henne. Ja, jag är på endoskopin hela nästa vecka, så jag kommer köra endoskopier hela veckan. Men jag kommer säkert titta på det sen i efterhand. Verkligen gör jag.
Ja. Precis. Och vi är tillbaka sen efter nästa vecka, du och jag, med uppföljningar här. Och så får vi bestämma vilka ämnen vi ska ha. Och ni Absolut. får gärna då skicka in förslag om ni vill ha någon specifik inriktning på dem. Ja. Vi påminner då om appen som ni gärna kan ladda ner och testa. Streckkodsläsaren där får ni gärna testa på. Det är 7 dagar gratis för allihopa, alla funktioner. Så det är bara att ladda ner, logga in och köra igång det här helt enkelt. Ja, både UK och Sverige. Ja, precis. Och det är så kul. Vi har så många dietister i UK som har hört av sig och Ja. vill rekommendera appen till deras patienter. Så det här är Ja, verkligen något verkligen. som har varit saknat Ja, men i det finns ju vetenskaplig evidens och vi har egen erfarenhet att det funkar, så att det förstår man att det blir populärt. Exakt, verkligen. Ja, men Ja. grymt, Adrian. Tusen tack för att du var Ja, med. tack själv. Ha nu en fantastisk helg och alla ni som Du har med tittat. du med Tack och för alla det. andra också. Ha det Ja, bra. ha det så Ja, bra. hej, Hej hej. då.